Jag tar ett extra så jag ska gå och titta på vad som är bäst. Så jag till män så jag tar det extra mycket. Nej, jag skojar. Jag vet vad det är. Har du varit här? Vi har mycket där, kolla. Och kul med. Kul med. Det är de inte imorgon och gråter. En gråsäl. Först tänkte jag på Tjauan innan motork. Ska vi ut här till Bondemölla. Klockan är väl 7. Och får se om vi hittar runt här. Vi återkommer lite senare.
Ja.